Tisdagskvällen här i TV3 förgylls ju som alltid av våra underbara seniorer på dansrestaurangen Playa del Sol i semesterparadiset på Gran Canaria. Ikväll får vi följa med Siri, 65 år, som ska göra sin allra första tatuering till minnet av sin man Ragnar som gick bort förra året. Missa dem inte, klockan 8 ikväll i danspalatset Playa del Sol. Nu blir det först lite Keno och sen kontaktannonsen. Programmet presenteras av Grand Deluxe Triple Cheese från Max. De ställs inför svåra situationer. Där kommer den, den ska vi ha. Varför ska jag vara trevlig mot dig när du är skitotrevlig mot mig? Galenskap, glädje och förtvivlan. Man måste förbereda sig på det värsta man kan få se, saker som kan vara tuffa att se. De är samhällets verkliga hjältar. Det är en kvinna i 60-årsåldern. Har du någon väldigt bra förklaring eller? Har du ont någonstans? Jag säger till er att sitta ner, då sitter du ner. SOS Sommar, onsdag 20.00 på TV3. Hi. Who are you? His wife. Come on, seriously, who is that? I want to be up there. I want to do that. Question is, do you have the talent? They had no idea who they were dealing with. Kryp upp i soffan och njut av två sköna filmer varje fredagkväll här på TV3. Filmnyheter på serion.com. Let her go. Återupplev alla fyra Indiana Jones-filmer nu på Blu-ray. Familjen McKayen remasterad. Odödliga västernklassiken High Chaparral nu på DVD. 50 år av Bond samlade i en Blu-ray-box. Köp dem på serion.com. Unna dig en lyxig spa-upplevelse. Köp 5 valfria produkter från Nutrilett så får du en spa-vistelse för 2 till priset av 1. Nutrilett hjälper dig att gå ner i vikt och stanna där. Lady Pure Color from Jotun is such a sweet and yummy treat. The unique matte texture makes the room so wonderfully soft and calm. And look, it doesn't scratch. This has to be the most luscious wall paint ever. Gorgeous, gorgeous, gorgeous. Välkommen till tisdagsdragningen. Jag hoppas ni är extra laddade ikväll. Och innan vi drar igång kvällens Keno-dragning så vill vi informera om vad de större vinsterna gick ut förra veckan. Och då var det så, 3 miljoner gick ut till Visby och 1 miljon gick till Lidköping. Andra högvinnare gick till Lindesberg och till Piteå. Du, Visby, var du? 3 miljoner, nej det var inte jag. Var du Matilda? Nej. Tjugotre, tvåa, trea. 54, femma, fyra. 19, etta, nia. 15, etta, femma. 40, fyra, nolla. 1, en etta. 8, en åtta. 67, sexa, sjua. 14, etta, fyra. 49, fyra, nia. Så Matilda, det var kvällens första 10 bollar. Vill du säga någonting innan vi går vidare? Det vill jag göra. Det är att hela Svenska Spels överskott går tillbaka till samhället, det vill säga till dig och mig. Och det är vi superstolta över. Något annat vi är stolta över, det är Kenomaten och han kommer. Här. 47, 4, 7. 60, 6, 0. 36, 3, 6. 11, 1, 1.
58. Femma. Åtta. 57. Femma. Sjua. 45. Fyra. Femma. 22. Tvåa. Tvåa. 17. Etta. Sjua. 24. Tvåa. Fyra. Kung Kano blir 24. Tvåa. Fyra. Innan vi avslutar, Matilda, var det du som vann 3 miljoner på Keno? Nej, det var inte jag, men det var någon annan lycklig vinnare här på Gotland. Mm, härligt. Vi ses imorgon igen 18.55. Hej då! Hej då! Vill du hitta kärleken? Jag söker en självsäker man eller kvinna. Som längtar efter den stora kärleken. En sexig hantverkare. Som gärna bjuder på cheesecake. Spana in kontaktannonsen måndag till torsdag 19.00 på TV3. Jackie söker en mogen man, Maria är giftasugen, Emily vill leva svenneliv och Thomas söker någon att sätta på bönpallen på motorcykeln. Kanske är det just dig de söker. Kolla in dem nu i kontaktannonsen.